Hej och välkommen till EAPs aktivistsamtal den 12 juli. Jag heter Ulf Sandmark och jag tänkte gå igenom lite grann vad är läget nu och sen så fortsätter vi med diskussion med de som är med på samtalet. Så först vill jag bara ta upp det här med det otroliga genombrottet som var på G20-mötet. Alltså det var inte något möte som handlade om något som man skulle... Som var så viktigt så att säga själva mötet, för att de vågade inte ta upp någonting av de stora frågorna, var det Israel, finanskrisen eller flyktingkrisen eller Nya Sidenvägen eller stora saker som händer i världen, utan det som hände där på mötet, det var ju de sidomöten som skedde då bilateralt mellan olika deltagare, och speciellt det här mötet mellan presidenterna i USA och Ryssland, Trump och Putin, men också med presidenten av Kina. Så att det här betyder ju att vi äntligen kom till en dialog mellan USA och Ryssland. Och det är precis det som hela kampanjen mot Trump har syftat till att stoppa. Så det var ju en enorm seger att de lyckades slå sig fram till det. Trots alla försök att stoppa dem och provocera och dra igång olika provokationer och allt möjligt som skulle kunna... på stopp på det. Så att Helga skrev i det här analysen som är uppe på hemsidan just nu om G20-mötet att det var två rävar som hade, med all respekt sån, två som hade lyckats få alla andra att inte lura alla andra, men man har lyckats genomföra mötet trots att man har genomfört alla de här provokationerna. Så att det har varit otroligt manövrerande från båda sidor. Att inte gå på alla provokationerna och gå i taket och sabba allting. Utan de har lyckats genomföra det här närmandet mellan USA och Ryssland. Och även mellan USA och Kina. Så att det här är ju möjligt till ett stort slått genombrott i världspolitiken nu. Att vi verkligen kan komma ur den här enorma krisen som vi har med svält och med krigshot och faktiskt börja bygga världen i stor skala. Så att det här är någonting som vi måste få igenom och se att det är det centrum för allting som måste göras nu. Att vi verkligen vinner den här fighten över den gamla ordningen av att med geopolitik dela världen. Och försöka söndra och härska och på så sätt hålla tillbaka majoriteten av världens befolkningslevnadsstandard och möjligheten att utveckla sig. Så att Helga jämför det här med ett tillfälle som man har ibland i historien som den store poeten Shelley har beskrivit. Att det är ett Shelley-läge där mänskligheten är, och stora grupper i mänskligheten är redo att ta emot både, de kan både förmedla och ta emot i passionerade och svåra begrepp vad gäller både människan och naturen. Så att den här möjligheten är också vad man kallar en mastrejksituation där. Alltså folk är vakna, är beredda på att ta upp saker och ting därför att de ser att det händer, att det är en möjlig öppning. Och inte minst i Afrika, där har nu hoppet kommit äntligen till Afrika att det finns en bättre värld, en möjlighet för framtiden. Och där börjar man se att de här stora projekten som man har kommit igång med nu och faktiskt fått genomfört i Afrika, de fungerar. Det skapar en bättre samhälle. Det skapar möjligheter som man inte trodde som fanns. Därför att man var så ingrodd i den gamla koloniala strukturen, gamla politiken. Så att man behövde först se dem. Men nu ser man att Afrika griper omkring sig ett otroligt hopp att nu kan vi verkligen bygga. Och Kina är där med stora projekt och har bland annat lovat att bygga en järnväg med höghastighetståg till alla afrikanska huvudstäder. Men också stora vattenprojekt och saker och ting. Och det intressanta är att nu börjar européerna förstå att man ska haka på det här. Så Tyskland har äntligen gått ihop med Kina och det tillkännagavs på G20-mötet att Tyskland tillsammans med Kina ska bygga stora vattenkraftverk i Angola. Men det är även andra stora projekt på gång mellan Tyskland och Kina och olika afrikanska länder. Så att de här öppningarna
kommer nu slag i slag, och det är även öppningar i våra närområden, Mecklenburg till exempel, som är en delstat i Tyskland. De börjar samarbeta med Kazakstan och centrala asiatiska länder om att öppna de här förbindelserna in i Mecklenburg från Nya Sidenvägen till de här hamnarna i Rostock och Greifswald och Schwerin. Och det betyder att vi har även här på Östersjökusten närmar sig Sidenvägen med stora steg. Schweiz har också dragits in i samarbete med Centralasien och är beredda att börja finansiera de här stora projekten som man har där ihop med Nya Sidenvägen. Och det är naturligtvis oerhört viktigt även för Sverige, i och med att ABB är hälftenägt av Schweiz, och det betyder att ABB kan komma till oss med sin finansiering. För att det är finansiering som är den stora problematiken. De här krediterna för att vara med i de här kinesiska projekten, de finns i stort sett inte i Europa. I Kina kom till Frankrike med tiotals miljarder av projekt som de ville dra igång ihop med Frankrike i Afrika. Och de här gemensamma projekten krävde då att Frankrike skulle finansiera hälften. Men om då kineserna satsade sina 50 miljarder euro eller dollar, så skulle då kunde, alltså då kunde inte fransmännen ställa upp med det. Så de har inga finansinstitutioner. De kom upp med ett par hundra miljoner euro istället. Så att det blir ju bara pannkaka av hela det franska samarbetet på det sättet. Så att här är det hela den ekonomiska politiken som vi har förespråkat, med en sanering av banksystemet, med Glass-Steagall, bankdelning, och med ett kreditsystem där staten ger ut krediter riktat till projekt och bara vara med och bygga de här infrastrukturprojekten. Inte bara i landet här, utan också för exporten. Så att det här skulle göra att Sverige skulle kunna komma med stort om man la om det. Men det krävs i hela Europa. Och här är det den stora finanskrisen som är den stora problematiken här. Man har alltså inte någon lösning på den, utan man går fortfarande in för att rädda de här bankerna. Vi har nu nya statliga hjälppaket till den stora italienska banken Monte dei Paschi di Siena, och det har då vållat ett stort, stort gräl i EU. För att nu så ser man här att vi har en ny punkt där EU håller på att spricka. Man håller alltså på att börja lasta på de olika staterna de här bankkrisen och hela den system med bail-in, att kunderna och insättarna ska betala den här bankkrisen. Det funkar inte, och italienarna vet om det, så de har gjort att staten har gått in på det. Men det betyder att hela EU-systemet med bankkrishantering är uppe i det blå. Och våra idiotiska regering, de har just nu annonserat att de ska gå med i det här systemet för bankkrishantering som EU. Man ska gå in i bankunionen, som man kallar det för. Och det är helt bakvänt, helt enkelt. Så att vad vi gör nu är att vi får fler och fler varningar bland våra vänner som pratar med olika finansfolk ute i världen, både i USA och Europa, att det är en tsunami på gång i hela finanssystemet. Och den kommer, säger man ifrån franskt håll till exempel, att den kommer före årsskiftet. Och man pratar om att i sådana banker som Lafayette är man mycket, mycket nervös just nu för den här bankkrisen. Och det är ju så att de franska bankerna är illa ute, även tyska Deutsche Bank och andra banker. Man skyller mest på italienska banker, spanska banker, men egentligen är det ju derivatbubblan som är mycket, mycket större då i franska och tyska banker som är det stora problemet. Och här så talar man inte om det här. Vi har haft en jättelik politikersamling i Almedalen. Inte ett ljud om denna kris i världen, utan tvärtom en diskussion om alla möjliga nonsensfrågor. För att man helt enkelt både gör läsarna, väljarna och de här politikerna oansvariga. Man reducerar dem helt enkelt
genom att inte låta dem ens diskutera de allvarliga frågorna. Och för att man tror helt enkelt inte att de klarar av det utan hjälp av media och olika experter. Så det man inte tog upp där var ju till exempel hela den här möjligheten av att ta i tur med krigerna som vi har nu med framförallt Jemen som är den stora svält- och kolakatastrofen. Där gör man ingenting från Sverige och inga initiativ. Man kräver inte att politiker ska svara på de frågorna om man ska göra åt det. Men däremot så kommer då från Kina från olika håll en diskussion om Syrien nu, om återuppbyggnad. Och framförallt kom det fram i samtal mellan Ryssland och USA ett förslag till en vapenstillstånd i södra Syrien. Det här vapenstillståndet, det var ju inte så att det kom fram ifrån att amerikanerna och ryssarna har bestämt det här, utan det är något som syrierna har kommit fram till för en vecka innan, att de utlyste den här vapenstillståndet i södra Syriens provinser. Och det var efter en lång förhandling med hjälp av ryssarna som man har gjort det med de här olika stammarna som finns där som är upproriska och som är syrier som har gjort uppror där. Och som man har lyckats nu komma fram till någon slags stillestånd. Och sen kom det ju fram till att det var ett liknande förslag att stanna. Och sen kom det fram i Trump och Putins sammanträde, möte, att man skulle komma överens om en sån vapenstillestånd där. Så att det här har gjort det möjligt för syriska armén att göra otroliga framgångar. Det är gigantiska framgångar och återövning av stora områden. Men i alla fall så är det också från Kina nu en återuppbyggnadsplan igång på Syrien. Den 9 juli här så var det en stor Kina-Syrien-dag på syriska ambassaden i Peking. Och i samarbete med syriska ambassaden i Peking och kinesiska arabiska handelsföreningen. Och de hade 1000 kinesiska företag som ville diskutera syrisk återuppbyggnad. Nu kom en stor delegation till Syrien här i augusti med 50 företagare. Just för att lägga upp en plan för infrastrukturutveckling av vatten, el, vägar och sen också för oljeindustrin. Så de tänker stort, kineserna tänker på hela landets utveckling. Och redan så är det så att Kina är det land som förser Syrien med 80% av importen. Så vad vi ser här är faktiskt en enorm möjlighet till återuppbyggnad av Syrien som kommer upp nu. Redan nu innan kriget är slut. Men syriska arméns otroliga framgångar betyder att man ser möjligheten nu att se ett slut på kriget. Och det här, de olika vapenstilleståndena gör det möjligt att komma fram till detta. Så att vad vi har är alltså en mycket hoppfull situation just nu internationellt med hjälp av det här toppmötet som vi har haft. Och vi har alltså en absolut möjlighet att driva in den här politiken till en ny paradigm i världspolitiken. Och vi måste ju få med Sverige i det här på något sätt. Sverige har ju kommit med delvis nu med hjälp av Stefan Löfvens resa till Kina. Men det måste komma in stort med olika företagare som kommer in i de här olika projekten. Inte minst i Afrika. För att lösa flyktingkrisen är det den stora möjligheten i att samarbeta med kineserna i de här stora projekterna för återuppbyggnad och utveckling av Afrika. Och då kan vi se till att de flyktingar som annars är på väg hit till Europa, att de väljer att utveckla sina egna länder och att de får möjlighet att göra det också. Så jag släpper in. Hallå, ursäkta, jag har strulat till. Ja, Micke, jag kom in här för 5 minuter sedan. Jag blev väldigt försenad, jag ber om ursäkt. Ja. Jag är fortfarande på resan med fot. Så att, ja, ja okej. Okay. Ja. Jag hoppas du hörde lite grann. Det här med den syriska armén, kan du bara dra det lite snabbt? Vad är det som har hänt som har gjort att de har
fått sådana stora framgångar? Vad är det för specifik detalj? Ja, alltså, nej, men det som händer är ju att de här avtalen om vapenstillestånd plus en massa olika försoningsmöten som har skett i Syrien där olika terroristgrupper har lagt ner sina vapen och lämnat in dem, och en del har till och med gått över på att kämpa på syriska regeringens sida om de är syrier. Så ja, det här, men det har gjort då att man har fått fri kapacitet att anfalla mot de stora ökenområdena österut som ISIS har kontrollerat, och där har man gjort otroliga framgångar. De har tagit hundratals kilometer, kvadratkilometer, och arbetat sig bort emot den här staden som heter Deir ez-Zor, som ligger borta vid östra delen av landet, som har varit omringad i flera år nu, och det är det som är chansen att vi får en stabilisering av Syrien. Ja, det låter ju fantastiskt. Tack. Så en av de här avtalen var ju den stillståndet som var i södra Syrien, och dagen efter det, häromdagen, så erövrade syriska armén 3000 kvadratkilometer på 12 timmar. Så de går fram nu med liknande taktik som ryska pansardivisioner, uppsuttna. De går alltså inte på marken framåt, utan de sitter uppsuttna i pansarbilar och stridsvagnar, och så kör de full fart framåt tills de kommer till en strid. Och sen kommer de fram i takt ungefär som en rysk stridsvagnsdivision på 50-60 kilometer per dag. Och det är den typ av tempo som de har utvecklat nu och kapacitet med den här syriska armén. Så det är oerhört avancerade operationer och anpassade till den nya situationen, till den stridssituation de har. Så att det går med en himla fart framåt just nu. Ja, det är fint. Ja, Malin. Har du någon bra sida eller sådär, någon blogg eller någonting som du kan rekommendera som man kan läsa om de här framstegen i Syrien? Ja, det är tre stycken som man kan följa som jag tycker är bra. En som heter almasdar.com. Almasdar. almasdar.com. Och sen finns det en lite rysk anknytning som heter southfront.org. Southfront.org. De har jättebra filmer som kommer då och då där man visar att vad som har hänt, och också kartor är bra så att man förstår var de olika sakerna händer i landet. Annars kan det bli lite rörigt. Och sen är det den statliga officiella nyhetsbyrån sana.sy, Syrien, alltså SY som istället för SC för Sverige så har de SY för Syrien. Så det heter sana.sy. Så de tre är mycket bra för att få en bild. Och sen har jag även då Russia Today, alltså RT, också en hel teckning av Syrien. Så de där ställena får man en bild av vad som händer där i alla fall. Och sen kan man ju naturligtvis jämföra med andra från västvärlden som skriver om det också, så att man får lite koll på vad som är sant och falskt. Men den här Masta, de rapporterar även om motgångarna för syriska armén, och de följer både terroristernas nyheter och syriska arméns nyheter, och på så sätt så kan de rapportera både hur det går framåt och bakåt. Tack så mycket. Ja. Det är de jag rekommenderar. Sen får man ju titta lite grann på den syriska ekonomiska utvecklingen. Det är ju mest på den här regeringssidan som de skriver om det. Och där kommer fram en del sådana utvecklingsprojekt nu. Och speciellt en stor mässa som ska vara där. Som blir den första gången man har en mässa igen i Damaskus. För utländska företag och annat. Så att, och dit är ju kineserna på väg att åka också. Så att det ser spännande ut.
Annars då, några reaktioner från Lynn och Helge när det gäller det här med alltså G20-mötet och Trumps möte med Putin är ju, det har ju verkligen ställt till det huvudet på en del. Ja, den där Nikki Haley från USAs FN-ambassadörsposten, hon har ju gått i taket och sagt att man kan aldrig lita på ryssarna överhuvudtaget. Så, och sagt det på TV. Så att hon har ju verkligen inte följt sin presidents linje, utan hon går på sin egen brittiska linje där. Eller ja, inte sin egen utan britternas linje. Så att och det har varit en otroligt grymtande och oros eller ilska ifrån olika neokonservativa ifrån John Brennan, han som var CIA-chef, har uttalat sig och sagt att man kan aldrig säga att Putin är en hedervärd man som man ska prata med. Det visar att Trump har förrädare. Andra säger att Trump har gjort för mycket eftergifter, och sen i kongressen är man också mycket hetsiga uttalanden. Så på det sättet så har vi enorm freakout. Men Helga och Lynn, de har uttalat sig nu så mycket i kinesiska och andra media, så att de ibland har de inte haft tid att rapportera till oss. Men det som de har ju alls tagit det här som en fantastisk möjlighet för att komma vidare nu till den ny paradigm som vi har kämpat för i så många år. Men allting är alltså inte på plats. Vi måste ha den här finansiella lösningen. Annars är hela europeiska sidan och amerikanska sidan helt låst. Mm. Ja. Jag tror vi får be Malin. Är det Malin som inte har mjukat? Nej, det är inte jag. Nej, okej. Okay. Kanske Elias då. Ja. Eller om Elias vill säga någonting så är det bra. Ja. Ja. Jag ska bara åka tunnelbanan en liten bit till. Ja. Om ni undrar. Nej, det är bara det att jag har lite köksbestyr i bakgrunden. Men okay. Det är ingen far. Ja. Men är det något annat som ni ville ta upp? Ja. Nej, jag tänkte på det här. Alltså. Ja, förlåt. Nej, men prata du. Jag tänkte på det här att du sa, Ulf, att man kunde se finansiell tsunami vid årsskiftet ungefär. Och samtidigt så har man liksom den här Kina som är väldigt framåt med sina infrastrukturprojekt och så vidare. Hur stor del av Europa vet du som vill haka på Kinas linje och liksom försöka förändra kanske sin ekonomiska politik och sådär? Vad ser man för lite strömningar kanske, men vad händer lite på det planet i sådana fall? Ja, alltså det som händer nu är att land efter land individuellt hakar på, av europeiska länder hakar på Kina och upprättar sammanträden. Östeuropeiska har ju en speciell samarbetsgrupp som heter 16+1, alltså 16 östeuropeiska länder. Det är ända från Estland i norr till Grekland i söderut, alla östeuropeiska länderna som är intresserade av samarbete med Kina. Och även Macron vill samarbeta med Kina, även tyska industrin, danskarna är där och finnarna och till och med Stefan Löfven har varit där. Ja, Micke är kvar, ja. Ja. Men i alla fall, ja hallå Micke, jag hör dig. Ja. I alla fall, Micke, vi hör dig. Hallå. Hallå. Ja. Fortsätt. Ja. Ja, jag tror att Micke fick ringa om det. I alla fall så är det så att EUs institutioner, Internationella valutafonden som institution och de här, de håller på att sabba allt vad de kan av de här samarbetena. Men de håller på så sätt bli överkörda helt enkelt av utvecklingen. Mm. Så att
det är mycket motstånd det är från de här institutionerna, från britterna, från Wall Street, från City of London. Så att det är där som fortfarande är problemet. Men de låser ju allting genom att de har den här finansiella politiken, att allting ska gå till att rädda bankerna. Och det gör att vi har inga pengar över för att samarbeta med Kina eller med och utveckla Afrika eller Mellanöstern, återuppbygga Syrien, någonting. Inte vara med i Nya Sidenvägen. Vi har inga pengar till det. Och vi kan ju inte bara be Kina om pengar till att bygga de här sakerna. Utan vi måste ju på något sätt hitta våra egna mekanismer. Så Sverige måste ju komma fram till någon slags kreditsystem där man börjar utveckla det. Nu prisar de med Grekland att de har varit så, att de har varit så duktiga och strömmat åt att det går framåt med dem. Ja, precis. Nej, det är... De länderna... Ursäkta. Ja. Jag trodde du var klar. Nej. Malin, vad skulle du säga? Ja. Så länderna som vill ansluta sig till den här Nya Sidenvägen och så vidare, är de på gång med någon typ av ekonomisk lösning för att komma från det här nuvarande systemet och så vidare? Finns någonting från Rysslands håll eller? Ja, när Paul tog upp Grekland, alltså, som man straffar då från EU-sidan med enorma åtstramningar och så, men de här andra östeuropeiska länder, de gör jättestora avtal med kineserna och med ryssarna om olika kraftverksbyggen och både kärnkraft och andra, och de här jättelika vägprojekten i hela Balkan, och nästan alla länderna har stora vägprojekt med kineserna där för att bygga vägarna från den kinesiska hamnen, alltså som Kina har köpt in sig i Piraeus, den grekiska hamnen där. Så att de här sakerna är sånt som lyfter de här länderna, men du måste ju också till att den vanliga ekonomin måste också fungera. Och det är det som gör att man kommer inte ur den europeiska krisen förrän man börjar lösa sina finanssystemskris. Mm. Och det är där det står och stampar. Och just nu så är det alltså jätteprojekt på gång i Afrika och så med Kina. Och Europa bjuds in att vara med. Fransmännen vill vara med, spanjorerna vill vara med, italienarna vill vara med, och tyska företag vill vara med, och tyskarna också är med. Och det här betyder att vi har jättelika öppningar för att sätta folk i jobb här i våra länder. Men vi måste ju komma upp med de här finansmekanismerna. Och här i Sverige hade vi något som heter Svensk Exportkredit som borde utvidgas nu och ge statliga krediter till de här exportprojekten. Så där finns en sån gammal institution som skulle kunna byggas ut. Och sen håller man på att lägga om AP-fonderna nu så att man ska kunna få loss pengar för investeringar. De kunde också sättas upp i fonder för utvecklingsprojekt både i landet och i samarbete med andra länder. Så att borde kunna komma fram till nya mekanismer här. Mm. Och speciellt om man kunde få Riksbanken att börja stötta sådana saker. Om de kunde köpa obligationer för tiotals miljarder kronor som man gör varje månad till bankerna. Då kunde man, att de köpte det för infrastruktur och bygga bostäder. Då skulle man kunna lösa svenska problem istället för att allt ska stå still. Så man kan se det som att det finns en vilja i nationen att gå med i sådana här utvecklingsprojekt, men man ser att nuvarande ekonomiska system begränsar den väldigt mycket, och kan det på så vis då tvinga in till en lösning? Är det du menar? Ja, och sen går vi då mot en jättekrasch, en sån här typ ny jättelik bankkrasch, större än Lehman-kraschen, och det är alltså som man varnar i Frankrike pratar man om en sån finansiell tsunami före årsskiftet som kommer. Så att det är så nervösa är man då inom ledande finanskretsar för det här. Och det ser man ju inte alls något i den offentliga debatten om det. Man kan läsa Stefan Ingves uttalanden
Och då kan man se att på varje nästan mening så finns det garderingar för just en jättelik finanskris. Men då måste man tänka baklänges utifrån vad man vet, inte utifrån vad man säger. Okej, ja, precis. Och då kan man då komma tillbaka till det. Men vi varnade faktiskt om en kris. Förlåt, vad sa du? Vad sa du, Malin? Nej, det var inget. Ja. Nej, men man kan alltså se att det finns en nervositet även här uppe, så att säga. Och det är väl anledningen nu... också att svenska regeringen vill gå med i den här bankunionen. Men det är ju verkligen att sätta en geten till trädgårdsmästaren. Men Ulf, om det händer en sån här banktsunami, hur det skulle se ut i verkligheten? Eller kommer folk förlora sina besparingar? Eller? Ja, alltså det som är så oerhört känsligt, det är ju då att någon staterna får svårt att låna och att det blir ny bankkris, de ska komma upp med pengar till bankerna. Då går plötsligt kanske räntorna upp för de här staterna. Och då får de jättesvårt att låna. Och när Italien fick svårt att låna här för något år sedan, då var de uppe i 12% och alltså kanske 10% i sina statliga lån. Så alla så som har banklån? Ja, alla banklån kan plötsligt bara få hamna på såna här räntor som vi hade då. Tidigare här i tidigare kriser där kan ligga på 10-20% alltså. Så att det är otroliga smällar för hela lån, alla som har belåning. Det blir och då blir det tvärstopp i alla konsumtionen. Ingen har råd att konsumera då. Alla ska bara betala på skulder. Familjetragedier. Ja, massa familjer som måste gå från sina hus och företag. Ja. Och sen så... Och det är då i det läget då som man borde ha separerat ut bankernas spekulationsverksamhet så staten inte behöver gå in och rädda dem. Och sen kan man då reservera då pengar till att låna till de här som har problem då. Vanliga människor som kan då få frysa sina lån. De kan få ta nya lån som går till att komma igång igen och se till att man kan också dra igång stora statliga projekt att bygga saker. Det gjorde man delvis i slutet på 90-talskrisen. Då började man dra igång en hel järnvägsprojekt i Sverige. Och sådana saker kan man göra för att sätta folk på jobben. Men mycket större skala än vad man gjorde då. Så att man sätter alla arbeten. Ja, men man kan ju se hur det var för 10 år sedan, ungefär 2007 då. 2007-2008. Den senaste bankkrisen drabbade. Och det var ju så att plötsligt, det skedde ju alltså på någon timme över hela världen. Nämligen att plötsligt så vågade ingen göra någonting. Alltså hela det finansiella systemet bara låste sig totalt alltså. Då var det väl så att alla blev så... alla blev fullständigt överrumplade av det här, påstår de så att säga. Fast varningstecknen hade ju funnits där ganska länge. Överförsiktiga alla människor. Så att ingen vågar göra någonting. Nej. Då var det tvärstopp i alla investeringar och handel och allt möjligt sånt där som annars kunde ske. Och även och konsumenterna hade varit försiktiga. Ja. Vi hade väldigt tur den gången och så där, så att det hade mycket väl kunnat gått mycket, mycket, mycket värre alltså för världsekonomin. Och jag är inte mannen att reda ut hur man lyckades begränsa de här skadeverkningarna. Men skadeverkningar blev det ju. Det här var ju någonting som den amerikanska regeringen följde på ända så sent som till sista året. Så följde ju Obama på det här som Bush-administrationen hade ställt till med och så vidare. Men det var inte bara dem, utan det var ju hela världsekonomin som var helt enkelt inne på fel spår. Man löste helt enkelt genom att försöka återupprätta samma bankrutta system återigen så att säga, istället för att göra någonting åt det här verkliga problemet.
som, ja, som bland annat LaRouche har krävt och föreslagit om. Mm. Ja, absolut. Nej, men det som hände var ju att staterna hade fortfarande möjlighet att trycka pengar och ge till bankerna, så att man fyllde helt enkelt på det och tog på sig helt enkelt skulden från de här förlusterna till, till staterna. Så att det här är ju något som man kan göra en gång, men sen så blir ju det som kan det göra att man helt tappar förtroendet för statens möjlighet att finansiera sig, ungefär som man har det nu i Grekland och de länderna som man har pressat till det läget. Ja, så Grekland, sånt, Italien, Spanien och sådär. Ja, och då kan det bli liknande här i USA och i Västeuropa, att man inte tror på statens förmåga att finansiera sig. Och då, då kan det bli verkligen rusning på räntorna och då kan det bli krasch på valutans värde och plötsligt så blir allting jättedyrt. Alla utlandslån blir jättedyra, alla utlandsimport. Och så att det här är sånt som kan hända. Sen kan ju börsen krascha naturligtvis och sånt. Men det värsta är när det slår stopp på själva realekonomin. Och det är det som man måste då ha en slags skyddad zon, så att säga. Sverige var lite skyddat på finanskrisen 2008 därför att vi hade haft den stora finanskrisen på 90-talet. Och då hade man redan då börjat strama åt och ordna. Så att därför så hade man klarat av en del av den luften som var i finanssystemet i Sverige. Det var inte lika stort som i andra delar av världen. Men annars så sättet att lösa det är att isolera spekulationspapperna, att de förlusterna inte hamnar på regeringens sida och på bord, utan man låter de bli separerade från statens ansvar med en bankdelning. Och sen det andra är det att man, och det gäller framförallt de otroliga mängderna derivat som finns i systemet. Apropå det här, det står på internet att vad som händer om du rånar en bank, då åker du i fängelse, va? Men om en bank rånar dig, då får de bonus. Ja, precis. Ja. Så är det. Det är därför jag brukar säga att varför ska man råna en bank för när man kan äga en? Man borde äga en bank. Ja. Det här är Wallenbergen och JP Morgan och de andra och Goldman Sachs. Ja. De har ju tagit fasta på det här. Mikael. Ja. Vet du varför en kines inte kan råna en bank? Nej. Han kommer fram till disken med samma revolver och säger detta är ett lån. Ja. Detta är ett lån. Du vet, de kan inte säga R. Ja. De kan inte säga R. Jag har väl hört den. Nej, men alltså, jag brukade ta upp det här. Det var väl 2014-2015 då när Ukraina, den här Majdan-krisen slog till i Östeuropa mot Ryssland och allt det här. Jag brukade säga det. Och ukrainarna, de gick ut och man träffade folk på stan och sådär. Och vi måste med ryssarna och vi vill vara med i Europa. Jaha, sa jag. Ni vill ha det lika bra som grekerna, för det kommer ni få. Det är där ni kommer hamna. Alltså, ni vill ha det lika bra som grekerna. Vad menar du då? Ja, men vad fan, titta på Ukrainas ekonomi som den ser ut idag. Ja. Vad tror ni att alla delar kommer, tror ni pojken med guldbyxorna kommer och ska ge en massa pengar? Ja? Nej, Carl Bildt tar inga pengar att ge där. För att han som hjälpte till att dra in ukrainare där. Och i så fall skulle han få hela Sverige och betala den där katastrofen som han hjälpte till att skapa. Ja. Så att på det sättet men en sån finanskris, den måste alltså lösas genom att man isolerar den här spekulationsdelarna. Och att man har institutioner som kan ge riktat till det som är viktigt i samhället. Att det hålls igång med krediterna. Och då måste man ha som en slags planekonomi i huvudet. Att
tänka på vad är det för saker som är viktiga. Jo, det är transporterna, det är energin, det är vatten, ja. det är infrastrukturen, det är människornas matförsörjning, ja. Det är jordbruket och industrin och exporten. Mm. Alltså där får man tänka liksom, och så kan man styra pengarna till det och då kan man rädda landet i en sån krissituation. Men det är ju det här som säger, det är ju sunt förnuft, va? Mm. Och att politikerna inte fattar det, va? Man behöver inte vara docent i ekonomi att förstå att det som du säger är rätt. Nej, men alltså det är det att man har fått en mer fantasifull begrepp om vad ekonomi är. Man tror att ekonomi det är alla möjliga former av IT-bubblor och allt möjligt sånt där som hypas upp och att vi ska leva på att göra dataspel för andra och sånt. Så att det här är ju, och hela det svenska popundret med musiken och sånt där, att det är ett sånt som vi ska leva på. Men det är ju inte det som är den fysiska ekonomin och som är grunden för livet. Och det är därför som man måste komma ner på jorden här och börja tänka på hur landet egentligen fungerar och hur vi ska få försörja oss. Jag vet inte när den kom, men Lund skrev ju en bok. So you wanna learn about economics. Där har man ju alla grundpelarna så att säga. I vad ekonomi är för någonting. Fysiska ekonomin och så vidare. Vad man behöver känna till och vad man behöver veta och vad man behöver lära sig. Ja, alltså det viktiga är att man tänker fysiskt ekonomiskt, att man tänker bort pengarna först. Det är det första man ska göra. Och sen ska man planera ekonomin utifrån att det är en fysisk ekonomi som ska byggas ut. Alltså vad är det som är det mest produktiva, produktivitetshöjande? Vad är det som vi måste satsa på nu för att få igång? Då kan det kosta jättemycket pengar, men det är lönsamt i alla fall. Och det var en intressant artikel av en kille som var med i amerikanska rymdprogrammet och som har skrivit just att vi måste tänka på ekonomin som en fysisk process, som ett rymdprojekt eller annat. Att de sakerna som behövs, de måste vi ta fram även om de kostar pengar. Det är inte någon slags ekonomisk kostnadsanalys vi ska göra här av varje grej, utan vi måste se vad är det för ekonomi som krävs för att vi ska lyfta oss i håret och komma ur den här, komma vidare på den ekonomiska utvecklingen. Mm. Och den produktivitetsutvecklingen, det är den som man måste ha i fokus hela tiden, för att det som ekonomin vilar på, det är den kreativiteten som människorna har och som finns hos företag och annat. Mm. Så att det är det som måste hela tiden prioriteras. Och då måste man ha ett skattesystem som prioriterar dem. Man måste ha institutioner som hjälper dem. Olika myndigheter och annat. Man måste ha kreditsystem som hjälper dem. Och på det här sättet så kan man hålla igång ekonomin så att den växer. Men då är det inte pengarna man har i första hand i huvudet, utan det är då vad det är som ska göras i landet. Och det är därför som man med en sån slags tankesätt också kan klara en finansiell kris. För då blir man inte så ens destabiliserad av att pengarna försvinner. Det kreativa förmågan, den är värd mycket mer än pengarna. Ja, alltså om svenska småföretagare, vi har flera hundratusen företag. Om man lyfter på locket för dem så skulle vi kunna bygga upp ett par kanske hundratals nya storindustrier på 10 år. Och vi hade full fart på hela vår ekonomi. Det är otroligt mycket duktiga svenska företag, uppfinnare och annat som finns i landet, men som hämmas av myndigheter och skattesystem och av alla möjliga problem som man sätter för dem. För att systemet är uppbyggt för men framförallt är systemet uppbyggt för storföretagen och för de stora fackföreningarna. De vill inte ha några småföretag. Så att man har ett system som hela tiden missgynnar småföretagen. Och det går tillbaka till Saltsjöbadsavtalet och vilka som styr här i landet. Att det är Wallenberg ihop med Sosanna som har styrt här. Och de har lagt upp ett system som inte gynnar företagen.
småföretagen. Ja. Och bara en sak att samarbeta med Ryssland, samarbeta med Afrika och alla de här projekten. Där skulle ett litet företag kanske bli gigantiskt. Ungefär som Ericsson blev gigantiskt i slutet på 1800-talet med sina jättefabriker i Sankt Petersburg. Och sen kunde de komma att bli starka här i Sverige. På så sätt kan man mycket väl tänka sig att stora industrier skulle kunna utveckla sig. Men då är man rädd härifrån oligarkin och bankerna och de storföretagen här. Att då blir det konkurrens om vem som ska styra Sverige. Om det blir massa småföretagare som blir rika och blir och får inflytande på landet. Mm. Så att därför vill man inte ha samarbete med Ryssland. Vill man inte ha samarbete med tredje världen. För att det skulle kunna rucka hela den här kontrollen vi har av hur Sverige styrs. Ja, det finns ju en bit av krygklassen i det här också. Alltså att man, här hade man en kille som kom in med en fräsch idé. Och bland annat fräscha idéer och bland annat den här säkerhetstandstickan då. Jag vet inte om det var så att det var Kyger själv eller, men det var ju under hans regi som den erövrade Sverige först och sedan andra marknader där han då kom in och började verka och slog ut de andra och så vidare. Och det blev ju alltså han blev så framgångsrik så att han till slut hade byggt upp ett imperium på i dagens penningvärde 900 miljarder på några enkla sunda industriella principer och kreditvärdiga principer. Ja, nu försvinner det där, men alltså Kryger blev ju 6 gånger större än alla svenska banker tillsammans. Så han var ju jättestark. Men hans ekonomiska teori, det var just den här att använda produktiviteten och uppfinningarna och den teknologiska utvecklingen som ett sätt att komma ur nästan varje kris. Så det började ju som sagt med den där säkerhetstjänstickan och det var hans bror Torsten Kryger, var hans duktig ingenjör och hjälpte till att ta fram mycket av det där. Men sen när han fått pengar så hjälpte han till att sanera industri efter industri i landet och just med att ta över dem, sanera dem med ny teknik och sätta dem på fötter. Det var SKF, det var LM Ericsson, det var Svenska Cellulosaaktiebolaget, det var Boliden, det var enormt mycket av svensk industri räddades genom hans insatser till vidare. Han lånade ut till andra länder också, till Polen och Tyskland också. Ja, det här utmanar ju hela banksystemet i västvärlden med att ge lån då till de här länderna som inte fick lån, som var under utpressning ungefär som Grekland är idag. De fick lån då av Kryger, ungefär som kineserna går in nu och lånar till grekerna. Och det är det som gör att man är utmanad här i västvärlden från bankernas sida och vill att man ska bryta med förbindelserna med ryssar och kineser. Och inte ha den här samarbetet som håller på att utvecklas. Men just genom att det håller på att bli ett samarbete kan vi just få en ny paradigm och kanske få det som till och med Kryger hade velat haft. Men jag vet att en av de senaste IAR har ju på sin framsida "The president can't do it alone". Och det är ju helt riktigt alltså, att det måste ju till ett ganska stort engagemang för alltså Trump, alltså han har ju en väldig, han har ju inte bara den här kampanjen från Deep State och dolda och inifrån sitt eget parti och neokonservativa, utan han har ju även massmedia då och sen så har han ju de här man kan säga att den här fronten alltså består av tre delar. Alltså det är ju de här NGO-erna med Soros stödda NGO-erna och lite annat sånt där. Som de här Pussy Hats. Och så hela media då med Washington Post, New York Times och så vidare. Och hela den svängen. Och sen så då Deep State. Och
och de här så att säga. Ja. Nej, men alltså, det som sker nu i USA det är att vi försöker då i USA mobilisera bredare krafter. Och vi hade just en konferens om jordbrukets utveckling. Och för där sätter kineserna ett stort... vill ha en stor satsning på det. Och Trump hade också ett möte med president Xi. Och där kom de överens just om jordbruksexport från USA till Kina. Nu visar det sig att det inte är sådana kött som de behöver kineserna, men däremot teknologiskt samarbete och ekonomisk utveckling och forskningssamarbete och även maskinsamarbete runt jordbrukets utveckling. Och inte bara för USA och Kina respektive, utan framförallt för utveckling av hela Mellanöstern och Afrika. Där har man från kinesernas sida en stor satsning. Och där kan man gå ihop och jobba vidare. Så att, och då kan man få en mycket bredare satsning av inte bara Trump som drar igång sina projekt, utan man har en stor del av industrin med sig också på det. Och då kan man bredda det här stödet för den här nya ekonomiska politiken. Jag ska bara fråga, är det någon av er andra som vill komma in också? Så har vi några minuter kvar. Ja, men då får jag släppa in alla igen. Ja. Några funderingar? Nej, men jag tänkte väl så här också att kan man säga nu att världen är på väg att få två olika världsekonomier eller hur funkar det där alltså, så att säga. Hur pass den här kinesiska, ryska, indiska och den här nya då världsekonomin, hur passar de ihop med den gamla världsordningen, den gamla ekonomin? Den gör ju inte det egentligen, för det är ju egentligen två olika filosofier. Eller? Ja, det är ju en enorm strid, det är sant. Men man måste ju se att dollarn och euron, de är ju hemskt dominerande i världen fortfarande. Så att även om du har en sån här finanskrasch i västvärlden så kommer det drabba. Och även om Kina, Indien och Ryssland och de stora länderna har en egen ekonomisk politik och satsar på realekonomi, så kommer de ju bli indragna i en sån finanskrasch också. Mm. Så att det är ju inte på något sätt vunnet den här fighten. Och en finanskrasch kan ju också utlösas för att just slå sönder den här möjligheten till ny ekonomisk politik i världen. Därför att om man ser från oligarkins sida att det här håller vi på att få en ny världsordning där de förlorar makten, då kan de helt enkelt bara dra i proppen på systemet med att dra igång någon finanskrasch och den sprider sig sen till hela finanssystemet, och då har ju de placerat sina pengar i massa säkra marktillgångar och råvarutillgångar och annat som gör att de tycker att de kan överleva och utpressa världen med det sen, men och de har vapentillgångar också. Så att det här är ju en enormt kritisk situation fortfarande, och det krävs just att börja tänka nu på att gå vidare med en lösning på finanskrisen där man verkligen kommer upp på benen ordentligt med en så stark finanssystem så att det inte kan slå sönder av en sån här finanskrasch. Mm. Det behövs ju robusta system. Det behövs ju att man har en realekonomi, att man har ordentliga kreditinstitutioner, att man har möjlighet att skydda de olika ekonomierna för olika krisutvecklingar. Att om det plötsligt blir mindre efterfrågan på olja, kanske olja
priset sjunker, då slår alla oljeekonomierna sönder. Å andra sidan så får ju de inte slå sönder, för de är också kunder. Så då kan man kanske komma till någon reglering av oljepriset eller andra sådana här saker som händer. Man kan tvingas till en hel del sådana här åtgärder som gör att man inte låter ekonomierna drabbas av följderna av en sån här finanskris. Mm. Och det är ungefär som i krigstid. Man gör såna här regleringar av olika saker så att man ser till att folk har mat på bordet, att man har bränsle, att man har fungerande system. Och det är en sån slags kristänkande som krävs för att man ska klara av en sån här finanskris. Och man får alltså inte låta sig drabbas av att låta sig styras av att en massa värdepapper som går upp i luften. Och även de här fastighetsägarna och privatpersonerna som äger en massa fastigheter, man måste ju skydda dem. Man måste se till att bankerna inte får vräka folk bara för att de fastighetspriserna sjunker plötsligt, och sätta en massa företag i konkurs bara för att massa belåningar av fastigheter sjunker i värde. Och då så måste man frysa de här sakerna. Man säger att det är förbjudet att vräka folk som har bostadsrätt som inte kan betala sina lån. Och då kan man skydda dem. Då måste staten gå in med sådana regler och skydda människorna. För att det är människorna som hela samhället bygger på. Mm. Ja, så att det är en hel del kvar att göra. Ja, det stämmer. Det stämmer. Men som sagt, det byggs nu ut av helskottan. Massor med projekt. Varje dag får vi rapporter nu om gigantiska projekt som man gör tecknar nu mellan Afrika och Kina, Sydamerika, Asien och Europa. Och, ja, det liksom bara är hejvilt nu. Och det borde vara en huggsexa för svensk ekonomi och industri och staten och regeringen hugga in i det här nu. Inte bara låta dem gå i händerna. Svenskarna är upptagna med vargen. De har problem med vargen. Ja. Ja. Ja, det är det som är problemet. Nej, men alltså nu är det ju så att nu har ju Stockholm inga renhållningsarbetare längre. Ja. Jag vet inte om ni har läst det, men de har idag mangrant sagt upp sig alltså på de här olika bolagen, därför att de vägrar att gå med på de här nya villkoren som ägarna. Det är ett nytt avtal som går igång i höst. Det är det som ligger bakom det här. Och då har samtliga renhållningsarbetare stretat emot, och nu gick det inte att lösa den här krisen, utan, och de har sagt upp sig. Jag tycker de gjorde helt rätt. Jag stödde helt och hållet de där renhållningsarbetarna. Ja, fullt ut, för att det är en avregleringspolitik där man det hela fullständigt kaos med de här upphandlingarna av de här renhållningstjänsterna som sker. Och varje nyår är det ju kaos när man ska byta sån där entreprenör istället för att ha långsiktiga avtal där man ser till att folk får ordentliga fungerande löner som kan jobba. Mm. Så att nu kommer sopa igen och växa ganska snabbt. Det är redan kris alltså på vissa håll. Restaurangerna skriker. Till exempel. Mm. Men det kommer märkas ute bland hushållen också väldigt fort. Därför att när man ska sätta in ny personal, det går inte. Det tar lång tid. Men det är samma typ av sammanbrott vi har inom sjukvården, där det inte finns sjukvårdspersonal. För att folk kan inte jobba under de här omständigheterna av avregleringar som pågår. Och lärare som saknas och militärer som saknas och alla möjliga system har man ju rivit sönder Men det är intressant är att den här krisen sprider sig till andra delar av landet. Alltså det är en massa sympatiåtgärder. Ja, bra. Nere på västkusten. Ja, alltså det här är ingen liten. Och då pratar vi bara renhållningsbranschen. Det här kan sprida sig till andra branscher. Det är det jag menar då. Ja, vi har haft en liknande situation med de här handarbetarna i Göteborg. Och de har ju bara krävt att få ett avtal, att få prata med sina arbetsgivare. Men då vägrar man det. Och så sossarna, de stödjer ju Transport, så att de har ju sin gamla Wallenbergs uppgörelse med att det är bara de som ska sköta fackföreningarna.
Så att då så har man ju förvägrat hamnarbetarna att få egna avtal. Så det är ju helt sjukt hur man har kunnat låta hela industrins transportsystem slå sönder på det här sättet. Det borde ha varit en kris långt innan. De skulle ha satt igång när Hesa Fredrik för länge sedan där borta i Göteborg och krävt att myndigheterna och bolagen löser den där krisen. Jag skojar till lite där när det där hade hänt med Hesa Fredrik. Ja, för det första så ja visst, alltså för det första så måste man ju säga att det är helt jävla otroligt alltså när det där händer. Alltså att det är den mänskliga faktorn som drar igång det där. Det säger jag inte så mycket om. Men vad skulle man ha gjort för någonting? När man märker att den här Hesa Fredrik går igång i 4 minuter. Det finns någonting som heter faran över. Där man blåser den här signalen. Det är bara en lång signal. Den blåste man aldrig ut. Hade man bara gjort det så hade inte folk blivit så upprörda. Eller då hade det inte blivit någon större... Nej. Nu förstod de flesta att det här var... Eller jag tror att de flesta insåg att det här är någonting som är fel. De flesta, jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag kom inte på. Man ska stänga dörrar. Man ska stänga dörrar och fönster. Man ska lyssna på P4. Ja, man ska sätta på radion. Och så vidare. Mm. Istället vad som hände nu var ju att räddningstjänstens och polisen så alla möjliga. Deras växlar och webbsidor bara gick ner direkt. Ja, precis. Jag skrev lite roligt på min Facebook. Och det var en del som tyckte det var ganska kul. Nämligen att, ja, nu när ryssarna har hackat det amerikanska presidentvalet så bestämde de sig för att hacka Hesa Fredrik också. Och så gick det så här. Ja. Vilket bara är båg. Men alltså, det visar ju att fan, vi är jävligt dåligt förberedda för om en sån här situation faktiskt skulle vara skarp. Ja, det var ju bra att vi fick en varning där i alla fall. Men det är många system som håller på att rasa upp just nu i landet och vi får fundera på vad vi kan göra det åt det. Men som sagt, jag kommer hoppa över nästa samtal här om 14 dagar. Så det blir nästa gång om 4 veckor som vi ska ha sånt här nytt aktivistsamtal.